Då kör jag igång. Jag tänkte berätta lite om Virtuella Göteborg. Och det är namnet på den här digitala tvillingen som vi håller på att bygga i Göteborg nu. Jag heter Erik Schangsson och jag är geodatastrateg på stadsbyggnadskontoret. Jag försöker klicka vidare till nästa bild och det tar en liten stund här, vet jag av erfarenhet här, så att den kommer alldeles strax. Det är lite långsamt här över nätet, men det ni ser snart i alla fall är en film där man kommer in från vattnet genom älven till vad vi kallar Norra Masthugget, eller Masthuggskajen som är ett nytt område som planeras i staden. Och det är precis så här vi jobbar med den digitala tvillingen just nu, att lägga in den framtida staden i den digitala tvillingen. Men det finns även en historia och det är många som är intresserade av historia här, så jag kommer tillbaka till det också. Men den digitala tvillingen, det är ju någonting som vi använder redan idag. Och här ser ni även Hisingsbron i den här bilden som också är en planerad konstruktion som faktiskt håller på att byggs. Och den är nästintill klar. Man börjar se i alla fall hur de här stora pylonerna reser sig över älven. Så det här är ett sätt att jobba med den digitala tvillingen. Men om man då börjar från början och ser vilka utmaningar vi har framför oss och de behov som vi har att jobba på nya sätt. Och nu har vi ju väldigt stora samhällsutmaningar. Vi har ju dels de internationella målen. Vi ser några av de här bakom gällande klimat. Och sen har vi ju längst upp till vänster en bild som visar hur det kan se ut i Göteborg när vattenstånden höjs. Och det är ju givetvis klimatpåverkan då som gör att vi får högre och högre vatten i havet och från älven och vid nederbörd. Och då kan vi ha den typen av situationer. Vi är inne i en pandemi just nu som också ställer höga krav på oss hur vi jobbar på olika sätt. Och vi måste rusta för inför framtiden också. Göteborg är en väldigt segregerad stad med olika stadsdelar, med olika skillnader och möjligheter för de som bor där. Just nu byggs det otroligt mycket i Göteborg och det är många nya stadsdelar som växer fram, framför allt i innerstaden på älvens sidor. Och nya transportbehov som kommer med det. Och sen har vi också ett växande berg av data i samhället. Och de här datamängderna ska vi såklart använda på bästa möjliga sätt. Och det är ju både en utmaning och en möjlighet. Men hur möter vi de här utmaningarna, tänker vi då? Jo, ett sätt är då att skapa en digital tvilling eller en digital kopia av staden. Och den kallar vi för Virtuella Göteborg. Och tanken är att den ska stå klar här till vårt 400-årsjubileum nästa år, 2021. Som en liten, som ett litet statement från oss på stadsbyggnadskontoret. Det är egentligen stora delar av staden som jobbar med det här, men det är en bra målpunkt. Sen kommer arbetet fortsätta givetvis långt framöver det här, men första version tänker vi att vi ska ha klart 2021. Men vad är då en digital tvilling eller en digital kopia? Ja, men det är givetvis någonting som är väldigt likt det andra. Men det stannar ju inte där, för man måste ju givetvis addera den information vi har i staden om alla objekt och företeelser. Och det är inte förrän man gör det som jag tycker att man har en digital tvilling. Sen kan man se på ett antal olika dimensioner eller tidsdimensioner. Vi brukar prata om den befintliga staden eller den befintliga informationen. Och den använder vi för att förstå hur staden ser ut och hur den fungerar och kanske varför den ser ut som den gör också. Sen har vi information som vi använder för att man säger, förutse och simulera. Och det är egentligen det vi gör i stadsplanering. Vi försöker simulera en framtid och testa den och se att den kan bli så bra som möjligt. Och sen har vi realtidsinformation. Det är alltså information om vad som händer just nu i staden. Det kan vara trafikflöden, vattennivåer, luftkvalitet och så vidare. Och den här informationen kan vi använda för att styra eller kontrollera stadens funktioner. Om det till exempel är någon incident eller någonting. Men sen kan man också säga att man har en fjärde dimension och den är egentligen tidlös. Och
vi har börjat prata väldigt mycket om att uppleva staden. Och speciellt i den här pandemin så är det många som har svårt att ta sig till staden och besöka staden. Och då kanske vi vill presentera den så att turister och andra besökare kan uppleva staden virtuellt. Det är ytterligare en dimension. Vad är det då vi ska göra? Jag vet inte om ni hört talas om begreppet BIM. Några av er, Building Information Model. Några nickar här. Och det vi försöker skapa, det är egentligen en SIM. En City Information Model. En informationsmodell som håller all information om den fysiska miljön. Till exempel byggnader, gator, objekt i gatorummet. Alla de här objekten har ju en visuella egenskaper, men de har även ett antal datamängder kopplade till sig, som till exempel en byggnad. Ja, den har olika verksamheter i sig, en yta till exempel, och det kan vara till exempel en förskola, en byggnad, och där går det elever och det är lärare där och så vidare. Byggnaden kan ha sensorer som har information kopplat till sig. Det finns oändligt mycket information som man kan koppla till alla objekt i den fysiska miljön. Och det är väl det viktiga som vi tycker för att det ska vara som sagt en digital tvilling. I den här bilden så ser ni en röd pil och den försöker beskriva samhällsbyggnadsprocessen. Från vänster tidig planering till att man så småningom detaljplanerar och bygger någonting. Och när man sedan har byggt någonting så måste man förvalta, styra, monitorera den. Och sen går det in här i ett cykliskt förlopp och någonstans så småningom så börjar man kanske bygga vidare eller riva och bygga om. Och det här är ett cykliskt förlopp på samhällsbyggnadsprocessen. Och i det här förloppet vill vi skapa en smartare process, informationsprocess där data flödar och förädlas och blir bättre och bättre. Och då behöver vi någon typ av behållare eller container för att spara data som kan förädla i. Och det är det här vi kallar då för SIM-informationsmodell då, som kan bära all information. Sen kan vi visualisera den här informationen i olika skeden i processen med hjälp av till exempel den digitala tvillingen. Det finns många gränser. Man kan tänka sig en webbkarta eller ställark eller vad som helst. Men virtuella Göteborg är det gränssnitt vi pratar om här då. Och sen kan vi då också dela informationen när vi har den modellerad, begreppen är klara, då kan vi dela den här informationen inom staden och ut från staden som öppna data för att på något sätt uppnå det här lite smartare som vi hela tiden vill då. Hur ska vi göra det här då? Ja, det är en ganska stor modell vi pratar om. Runda slänga 700 kvadratkilometer digital tilling. Det finns ett antal exempel i världen på många som har nått väldigt långt inom detta. Shanghai är ju kanske de som är duktigast på den digitala tvillingen. Jag tror faktiskt att de har lite mindre än 700 kvadratkilometer, lite osäker. London är också väldigt långt framme och Holland, både Amsterdam och Rotterdam. Det finns andra exempel. Men som sagt, den här ytan är väldigt stor. Och jag ska försöka berätta lite hur vi ska kunna klara av det, för det blir en väldigt stor modell. Vi tänker också jobba med vad vi kallar för en automatiserad process. Vi ska utgå från de data som vi har i staden, våra geodata. Sen ska vi processa dem genom massa olika verktyg. Vi behöver inte lägga dem här på minnet, det blir inget förhör. Vi använder verktyg som vi kallar för FME, där vi processar data, bakar om det. Ett verktyg som heter City Engine, där vi bygger den här 3D-stadsmodellen kan man säga. Och sen använder vi en spelmotor som heter Unreal Engine. Jag vet inte om ni själva eller har barn som spelar Fortnite, det är byggt i Unreal Engine. Och det är det verktyget faktiskt som kommer här väldigt mycket när det gäller digitala tvillingar för städer också. Även det företaget Epic Games som satsar väldigt mycket på det här området. Så det är ett häftigt möte mellan spelvärlden och städer, stadsutveckling. Och sen kan man då presentera det här på olika sätt och koppla ihop olika system då. Men så långt det går så automatiserat processen möjligt. Sen kommer Erik, några konstiga... Ja, en fråga. En kort fråga bara. Jag tänkte, du gjorde en liten utblick där hur det ser ut internationellt. Hur ser det ut i Sverige då när det gäller det här med att satsa på digitala tvillingar? Ni har ju kommit ganska långt. Hur ser det ut i andra
Nej, jag tycker inte vi har kanske kommit så långt, men vi har börjat prata om det mycket. Digital tvilling är ju buzzword nummer ett inom vårt gebit samhällsbyggnadsområdet. Alla pratar digital tvilling och i väldigt många olika områden. Industrin var egentligen först kanske med det här tillverkningsindustrin då. Men det börjar komma nu på vi som jobbar inom kommuner och nationellt också. Men det är egentligen ingen som har en fullvärdig digital tvilling, tycker jag. Det handlar det som det visuella, där man måste gå tillräckligt långt tycker jag för att man faktiskt ska kunna gå omkring, uppleva staden, se hur den fungerar. Det är nummer ett tycker jag. Och sen måste man kunna koppla tillräckligt mycket information till tvillingen för att den ska bli användbar. Och där är vi inte heller. Vi ser väldigt många exempel på många kommuner som börjar titta på det här. Det är fantastiskt roligt. Men vi måste nog så att bli, jag tycker, vi har en ganska lång bit kvar innan vi är uppe i Shanghais nivå. Men vi jobbar på det och vi tittar också mycket på standarder som är viktigt för det här. För utan att standarder för informationen så kommer vi inte komma någon vart alls. Och det jobbar vi en hel del med. Så att, vi är på gång. Vi är på gång genom Sverige, men en bit kvar. Kan vi skjuta en fråga till också då? Jajamän. Hur passar människorna, alltså datorn människorna in i den digitala tvillingen? Finns det också liksom med modellerat människor och människors beteende? Ja, det är en jättespännande fråga. Jag har några exempel här på slutet att jag kan peka lite på det, men absolut. Det kan man säga det är typ av realtidsinformation där man ser var befinner sig människor just nu. Och man kan också studera strömmar av människor för att se hur folk rör sig. Det är ju också väldigt viktigt för stadsplanering, vi kan prata säkerhet, vi kan prata demokratifrågor, integration, väldigt många exempel. Man skulle kunna träffa andra i den virtuella världen. Så där kan man ta väldigt många exempel. Jag kommer tillbaka lite till det. Jättebra fråga. Kul att du skjuter in här med lite frågor. Det blir lite mer liv i presentationen då. Jag ska förklara ordet procedurell eller parametrisk. Och det handlar egentligen om att vi skriver eller bygger den här tvillingen i programkod. Olika parametrar som styr saker procedurellt i ett flöde. Om man tittar på hur vi bygger markanvändning så har vi den typen av information. Vi har också höjdkonturer. Och när vi då klassar den här informationen så kan man i spelmotorn få det att se ut på ett visst sätt. Till exempel skog. Ja, men då ska den byggas upp med träd och så vidare. Och annan terräng ska byggas upp på annat sätt. Och lite så man jobbar. Och den här bilden som kommer här så ser man just den här objektklassningen. Till exempel en gata i mitten har olika typer av gator. A, B, C, D som består av olika saker. Filer, refuger, planteringar, parkeringsytor och så vidare. På samma sätt har en byggnad ett antal olika egenskaper. Här ser ni en byggnad till exempel och representerat i programkod till vänster. Det är egentligen den här koden som beskriver den här byggnaden. Hur fönster sitter, hur hög, många våningar och så vidare. Och då kan man variera den här programkoden så att man får olika utseende på byggnaden. Och det är så här vi tänker att vi ska bygga hela Göteborg. Parametriskt. Och det är så man gör i spelvärlden. För det skulle vara omöjligt att bygga allt för hand givetvis. Man kan ju utgå från flygbilder men vi är inte riktigt där. Och det här sättet blir informationen lite mer intelligent också. Det gör att man kan förändra den. Här är ett exempel från Frihamnen för jag tror det var 4-5 år sedan. Etapp 1 där vi byggde det här området parametriskt. Då. Och det gör det väldigt lätt att modifiera den här planen. Då. Och man kan givetvis gå omkring i den också. Du ser i den här lilla filmen som jag hoppas rör på sig nu för er också. Sen är det ju så att alla byggnader i staden kanske inte kan byggas parametriskt. Och det här är exempel från posthotellet med tillbyggnad som vi bygger för hand. Då. Det här tar vi hjälp av studenter på Lindholmens Science Park och Lindholmens utbildningar där. Där jag sitter just nu för övrigt. Och vi kommer ta fram en arkitekturguide. Nu kommer vi in lite på kanske lite mer temat här för dagen också om kulturmiljöer i digitala medier. Då. Vi håller på att bygga in, ta fram Göteborgs arkitekturguide, både digitalt och analogt. Där vi kommer ha många spännande byggnader med och de kommer vi modellera upp då på det här viset i den digitala tvillingen också. Det är många andra objekt som ingår i en stad, det man ser i gaturummen. Allt från sådana här bilar där man kan köpa mat till bänkar och belysningsstolpar och soptunnor och så vidare. Alla de här objekten bygger vi upp då för att sedan placera ut dem på rätt ställe utifrån våra databaser.
det här är ett jobb, men har man väl gjort det så har man nytta av det och kan populera bildningen. Och sen pratar du om människor här, vi måste ha människor i staden också. Det här är ju 3D-modellen ser bilder av, vi kommer inte ha 3D-modeller överallt, men för det kräver rätt mycket. Men vi måste populera den på olika sätt, den känns verklig. Det här är ju 3D-modeller då som man kan lägga in i modellen. Varför ska de... Ja, var en fråga. En fråga här som kom från Gabriella Di Fiola. Informationen ni samlar in, kommer den vara tillgänglig och användbar för andra? Alltså, hur kan den spridas? Och sen, en fråga mer kopplat till kulturarv. Om ni har något särskilt liksom, projekt eller någon som är särskilt ansvarig för kulturarvsdelen i Tvillingen? Vi kommer att göra information tillgänglig utifrån den öppna geodata vi har. Att många av de här informationsmängderna bygger Tvillingen med kommer att vara öppna data. Sen hur affärsmodellen för den digitala tvillingen kommer att se ut, det vet vi inte riktigt än. Det kostar rätt mycket att underhålla den trots allt. Det är möjligtvis att den kommer bli helt öppen data. Vi kommer i alla fall sätta upp en testbädd för det så att Göteborg och näringsliv kan jobba med den. Då håller vi på också. Så på något sätt kommer den att bli tillgänglig att jobba med. När det gäller kulturvärlden så pratar vi just nu med Stadsmuseet om just de här ikonbyggnaderna, de som arkitekturguiden innehåller, hur vi kan tillsammans jobba med det. Så att det tittar vi på. Och sen kommer vi till ett annat projekt här i nästa föredrag där vi pratar om en historisk digital tvilling också som byggs upp på samma sätt. Där vi samarbetar. Bra, tack. Varför ska vi då bygga en digital tvilling? Kanske den mest relevanta fråga. Då skulle jag dra parallellen just till tillverkningsindustrin då, som har jobbat med det här länge. Och i exemplet här med hur man bygger en bil som består av väldigt många olika delar och principer. Det är allt från drivlina till kaross och el och så vidare. Allt det här måste ju passa i minsta detalj för att det ska kunna bli en bil. Och det är så man gör en bil först i datorn, sen krocktestar man även den i en dator tills man till slut får ut en prototyp som man kan krocktesta. Och sen så småningom kan vi köpa den i handen då. Och det är precis så jag vill göra med våra detaljplaner. Jag vill att vi ska krocktesta dem. Jag vill se att allting fungerar, att det är en lagom tät stad, att trafiken flyter, att man kan ta sig dit man vill med kollektivtrafik, att det känns som en trygg miljö, att det är en integrerad miljö, att det fungerar med vatten, avlopp och transporter till affärer och så vidare. Allt det här bör man då kunna testa i modellen innan man bygger det så att det blir så bra som möjligt. Och det här vi menar med att krocktesta en detaljplan. Då. Så gör vi inte idag. Vi jobbar väldigt mycket i discipliner. Och vi vill gå över till något vi kallar för multidisciplinär stadsplanering. Att vi gör allt det här i en och samma modell. Precis som när vi bygger en bil. Att inte vi på stadsbyggnadskontoret arkitekter sitter och ritar strukturerna. Medan trafikkontoret sitter och ritar trafikplanering och kretslopp på vatten, rita ledningar och någon annan jobbar med miljöfrågor. Det här når vi inte speciellt långt och det kommer bli fel och det blir inte lika bra. Och tanken är att vi ska jobba med en och samma modell för att nå mycket längre. Sen är det ju då inte bara inom stadsplanering vi ser att den här digitala tvillingen kan användas. Utan näringslivet är ju jätteintresserad av att jobba med den här. Som sagt, jag sitter på Lindome Science Park nu där vi jobbar väldigt mycket med näringslivet. Volvo och andra aktörer är väldigt intresserade hur man kan jobba med autonoma fordon till exempel i en digital tvilling. Man pratar om hälsa så finns det väldigt mycket gällande logistik, säkerhetsfrågor, enormt vast ämne inom digitala tvillingar. Utbildning, hur kan barn lära sig om staden och dess utveckling genom den här typen av teknik? Det finns otroligt mycket att göra. Demokrati, även där. Hur kan vi vara transparenta det vi gör? Hur kan vi skapa forum där man kan tycka till om stadens utveckling och det som händer? Kultur, fritid. Kultur, där finns ju väldigt mycket kulturmiljö man kan jobba. Och inom fritid finns det också väldigt mycket. Så att alla stadens verksamheter kan ha nytta av en digital tillgång då för att tillgängliggöra information och använda information. Men lite då, vad är vi idag? Jag kommer att avsluta med några exempel också så att det inte bara blir min röst som hörs så att ni ska få se lite grejer också.
Men det händer väldigt mycket inom området digitala tvillingar för städer i Västsverige just nu. Bland annat har vi en stor satsning på Chalmers som heter Digital Twin Cities Center med medel från Vinnova. Här är ju Göteborgs stad med tydligt, men det har väldigt många andra aktörer, kommuner, företag, stora företag med och andra universitet. Där handlar det om tillämpad forskning på det här med digitala tvillingar för städer. Bland annat hur man kan se på rörelser i staden med livscykelanalyser för material och så vidare, arkitektur, miljö, hur luft flödar i en digital tvilling och så vidare och så vidare. Så det här är ju jättespännande och här satsar man upp mellan 50 och 100 miljoner här på ett antal års sikt för den här typen av forskning. Sen har vi ett projekt som är spännande som heter Virtual Gothenburg Lab, också stort, en budget på 27-28 miljoner någonting som handlar om tillämpning av virtuella Göteborg som vi tar fram då. Och tanken är att vi ska sätta upp en testbädd för den digitala tvillingen. Och den är ju till för, ja, dels för staden själv men även för göteborgarna, för näringslivet, så man kan testa den här digitala tvillingen och se hur man kan jobba med den. Och det är just det här projektet går ut på, att hitta metoder för hur man kan jobba med en digitala tvilling. Och det är ju en bra input tillbaka till oss att vi vet hur vi ska skapa den här digitala tvillingen användbar för så många som möjligt. Sen har vi också ett projekt som heter Klimatneutral i Göteborg som pågår nu och där tittar vi på hur vi kan jobba med en digital tvilling för att hjälpa till i det här, pusha framåt gällande klimatneutralitet. Och i det här fallet handlar det om transporter. Hur kan vi jobba med transporter för att skapa en klimatneutral värld? Och här kommer den digitala tvillingen in som ett hjälpmedel för att kunna ta beslut på ett smartare sätt för att driva frågorna framåt. Det här är väldigt spännande projekt också. Och i de här olika projekten, framförallt Virtual Gothenburg Lab och Klimatneutral Göteborg, så har vi ett antal case, områden i staden där vi jobbar lite mer detaljerat med en högre upplösning av digitala tvillingen så att man faktiskt kan gå omkring på marknivå och uppleva staden, hur den känns och för de här tillämpningarna också. Det händer jättemycket just nu och det är väldigt roligt. Sen har vi också, jag har den sliden med, ska vi se, den hade jag inte med, förlåt jag backar här. Vi har ju också ett projekt vi kallar för SIM. Och det handlar just om den här informationsmodellen. Och där är hela staden med och jobbar. Men sen finns det ett systerprojekt till det som heter 3SIM. Det kan vara intressant. Det är ju både Stockholm, Göteborg och Malmö tillsammans med Lunds universitet som vi tillsammans försöker ta fram den här standarden, informationsmodellen för att bära den här informationen om den fysiska miljön. Så det pågår parallellt med arbetet med virtuella Göteborg. Så det är ett väldigt spännande projekt. Det ser vi, ja, vi tror att vi kan hitta många bra lösningar där för hur vi ska jobba med information. Det är spännande. Men lite upp till bevis då. Ja, men, är det bara vi som pratar eller finns det någon sanning bakom det här? Ett exempel på hur vi jobbar, det är, vet ni som har varit i Göteborg kanske känner igen er, det här är Linnéstaden, precis utanför Hagabion och hållplatsen där. Så här ser det ut en sommardag. Och i den digitala tvillingen så ser det ut så här. De objekt som finns i verkligheten, alltså byggnader, och vi har träd som ni ser tydligt, hållplatsen med skyltar, bänkar och räck. Och det finns lampor och så vidare. Den här informationen är objekt då som vi har i våra databaser. Objekten har ju ett X, Y, Z också. Säger det här ska objektet stå. Sen finns det attribut som säger ja, men det kanske är en sån här lampa. Och den är riktad åt det hållet. Och det är ett sånt här träd. Och det så. Så den informationen använder vi då för att skapa de här objekten i den digitala tvillingen. Per, du får hojta när jag börjar, måste runda av här också. Ja, nej, men du kan köra 10 minuter till. Bra. Så här ser objekten ut. Och sen om man tar in det här i en spelmotor då, så ser det ut så här. Ni kommer ihåg bilden från den här sommardagen. Ja, det ser inte ut exakt som verkligheten, men tillräckligt nära för att vi ska kunna gå omkring i den här, köra omkring i den här, uppleva staden så att vi får en känsla för den. Och vi kan också simulera i den här spelmotorn olika dagar på året, olika timmar på dygnet. Och vi kan simulera med trafik och olika händelser. Vi kan lägga in nya byggnader och göra andra saker. Jag ska visa ett exempel på hur vi jobbar med
höga med skyfall, just den här modellen om en liten stund, så ser ni ett exempel på det. Men om man utgår då från de här tre dimensionerna som jag pratade om tidigare, så kan vi använda befintligheten här för att förstå staden. Och till exempel som vi ser byggnader här då, vilken täthet av staden och de funktioner som finns. Vi kan också förutse saker och planera saker. I det här fallet är det då skyfallssimulering som man berättade om, så att vi ska kunna jobba med den här frågan på ett bra sätt. Vi kan också jobba med flöden. Vi var inne på lite här med människor. Det här är en visualisering av flöden. Vi kan se om jag hinner visa lite av den här om en stund. Jag tänkte jag köra då avslutningsvis ett antal case då, som visar hur vi jobbar. Och då börjar jag med det här simulering av fotgängare inne i staden. Så nu kör jag igång en liten film här. Nu kommer det antagligen ljud här. Vi ska se om det funkar. Annars kommer jag prata. Och här är ett antal platser i staden där vi mäter hur många personer som går förbi just den här platsen. Det är egentligen en router som känner av om någon går förbi med wifi påslaget. Och sen ser man här under ett dygn hur det här förändras då. Så alla de här staplarna är en plats där man mäter. Och sen kan man ju se om samma person går mellan två olika platser, vilket gör att man kan mäta ett flöde. De högre pilarna är, eller högre staplarna är det att fler människor går förbi där. Och ser också pilarna blir röda, då går det många människor mellan. Sen har vi då visualiserat det här i den digitala tvillingen. Och det här är väldigt bra material, dels för att se vad som händer just nu, men även för att kunna använda vid stadsplanering för att se hur folk rör sig i staden. Jag hoppas ni så kunna se den här filmen utan att det ryckte allt för mycket. Nu går vi över till nästa exempel som handlar just om skyfall. Här är Linnégatan då, som vi känner igen från bilderna innan. Hagabion. Det är lite fördröjning tror jag. Där kommer Hagabion. Ja. Det vi gör i den här modellen, vi simulerar ett 100-årsregn. Skyfall som kommer väldigt fort med väldigt mycket regn då på kort tid. Och då fungerar Linnégatan faktiskt som ett tråg eller en flod. Där det kan bli så mycket vatten, kanske 1 till 2 decimeter, som rinner med sådan styrka och hastighet så att objekt i gatan kan flyttas. Kanske till och med så att bilar kan röra på sig. De hackar lite grann filmerna tyvärr, men... Ja. Jag hoppas ni ser några bilder i alla fall. Det kanske får en förståelse för exemplet. Erik, efterfrågas länkar om det finns YouTube-filmer eller liknande som du kan dela. Ja, som jag kan skicka kanske ut länkar till de här. Ja. Jag tror jag bryter den där. Jag hoppas ni kunde se lite av filmen. Men det finns länkar till de här filmerna. Både jag visat som ligger på vår stadsutvecklingssajt. Som vi kan få av Per och gänget här efteråt. Vi kan paketera men det var 2 fall där vi visade. Ja. Sista exemplet då, det handlar om hur vi jobbar med vi kallar för autonoma fordon i en stadsmiljö. Och det är givetvis sådana saker vi inte kan testa i verkligheten heller.
bilar som åker omkring utan förare. Hur skulle det se ut i gatan? Så det här måste man ju givetvis testa virtuellt först. Och i det här exemplet som ni ser är det Kungstorget, Kungsportsplatsen, där vi placerar olika människor som rör sig, och sen placerar vi också bilar då som reagerar på de här människorna i modellen. Även här är en liten film då som ni kan se. Och här använder vi då information också om hur människor rör sig i staden, så att det blir riktig data. Och sen tar vi in ett fordon här då, och så ska det här fordonet reagera på dem som rör sig i stadsmiljön, och så ser vi vad som händer. Här kan man tänka sig också att man själv går in som en som du och jag i staden, och så kommer ett sånt här fordon och ser hur vi reagerar på det när det kommer en bil utan förare till exempel. Jag hoppas ni ser någonting i alla fall. Ja, så då skulle jag vilja, innan vi kör en liten frågestund på det här, vilja göra en liten sån här framtidsspaning på det här också, och se hur den virtuella staden som framtidens mötesplats. Vi ser ju redan idag att det börjar tas fram den här typen av verktyg som Facebook Horizon, där man kan gå omkring i staden som en någon slags avatar. Jag tror det kommit en beta på den möjligtvis nu. Där man går omkring som en avatar och möter andra människor och kan prata och interagera med andra människor. Det här tror jag är någonting som kommer väldigt mycket i framtiden. Vi ser väldigt mycket i spel framförallt då. Och vi har också blivit medvetna om det här under pandemin, att vi måste hitta nya sätt att mötas och vara kreativa tillsammans. Att man till exempel går in i virtuella mötesrum och har workshoppar till exempel. Sen kommer det mycket spel också, där man åker omkring i väldigt naturtrogna, verklighetstrogna världar och till exempel kör bilar och gör saker. Och det här går ju utvecklingen väldigt fort. Och sen det kanske bästa exemplet av alla, det är ju Minecraft, där man faktiskt både kan gå omkring, träffa andra och bygga saker i en gemensam värld. Här ser ni i bakgrunden uppe till höger där, det är Göteborg i Minecraft. Där har vi hela staden i Minecraft-modell som faktiskt är öppen data, så det kan ni tanka ner om ni skulle vilja spela i Minecraft. Så, det var egentligen det som jag skulle vilja säga på det här temat just nu. Så att, Per, om du har några frågor. Tack så mycket, Erik. Ta dem. Ja. Jag har ramlat in en hel del frågor. Vi kan väl ta dem i ordning här, den som kom in sist då. Joakim Wirebrand säger, finns det planer att använda tvillingen för att förutspå flöden i stan med hjälp av AI? Till exempel. Som stöd för, alltså där man kan se att det finns svagheter i stadens liksom, infrastruktur idag. En vass fråga tycker jag. Vi har ju, även i det huset jag sitter just nu, AI Sweden, och de har vi med i projektet Virtual Gothenburg Lab väldigt tydligt sett. Så det är just det vi bland annat kommer att kunna titta på. Vi vet inte exakt idag vilka olika case vi kommer börja med, men just det här med att se hur flöden beter sig och kunna liksom beräkna utifrån den informationsmängden hur det kan förväntas, vad som kan förväntas hända vid någon incident eller i en framtid när man får fler människor eller andra människor. Det skulle man kunna använda AI till. Vi tittar även på hur vi kan samla in data för att bygga den digitala tvillingen med AI. Eller kanske för den till hur man bygger en så bra stat som möjligt. Mm. Det är ju tusentals olika frågor som man måste svara på för att kunna bygga en så bra stad. Det är enormt komplext. Här skulle man kunna använda AI också för att se vad är en bra stad? Vad är den perfekta staden? Just det. Det finns ett otroligt många tillämpningsområden, och i takt med också att våra datamängder ökar och vi har svårt att hantera dem med den mänskliga hjärnan, så blir AI också ett väldigt starkt och kompetent verktyg. Det finns mycket spännande att göra där. Nu är det här någonting som ni använder, ni som jobbar med förvaltningen och utvecklingen av staden då, i stadsbyggnadsförvaltningen. Men hur är det tänkt att som vanligt folk ska kunna använda det här då?
kommer ni liksom göra det publikt på något sätt? Ja, det kommer vi att göra. Det skulle man kunna tänka sig att man lägger ut det som öppen data då, och i den här formen av testbädd så att andra kan jobba med den digitala tvillingen. Men göteborgarna, gemene man då, så kommer nog kunna upptäcka den här tvillingen på olika sätt. Det kan vara att vi presenterar stadsutveckling, det som komma ska i den digitala tvillingen. Det gör vi redan idag. Så det kan man se både film och bilder kommer så småningom. Ja, vi använder på något sätt VR också. Man kan gå omkring i en framtida stad och uppleva det. Men sen ser vi väldigt mycket gällande det här med lärande, som bland annat Felix kommer att prata om lite senare idag. Hur man kan använda den här typen av teknik för just lärande. Att uppleva och förstå olika saker gällande staden, dess historia, nutid och framtid. Där ser jag en jättestyrka. Men det kanske allra tydligaste och häftigaste, det tror jag är det här med demokrati. Hur kan man göra saker transparenta? Hur kan man jobba med samråd? Hur kan man träffa andra och prata om saker? Demokrati tror jag är något som kommer bli ett väldigt spännande område. Och där tittar vi just nu på hur vi kan jobba med olika digitala gränssnitt. Vi har ju något som heter Min stad till exempel som en portal. Vi ser hur vi kan koppla ihop det här med den digitala tvillingen här också i framtiden. Det finns väldigt många spännande områden. Det var ju en av frågorna, hur den digitala tvillingen hänger ihop med Min stad. Ja. Projektet då. Ja, precis då. Jag kan förtydliga. Min stad är ju en inkompetent digital tvilling. Det är egentligen bara ett gränssnitt åt Karl. Den innehåller inte så mycket information. Man kan inte klicka på den och ställa frågor, utan det är bara vissa informationsmängder i den då. Men en fullvärdig digital tvilling i Min stad skulle man kunna kanske interagera mer med verktyg. Men som sagt, vi tittar på det, hur Min stad 2.0 kommer att se ut. Det är nog mer åt det här hållet möjligtvis. Mm. Kom en fråga kring det här med sensorer då, att ni satt upp wifi-spots för att se rörelse, hur folk rör sig i staden. Hur har ni löst det med privacy-utmaningen kring det, GDPR? Ja, när det gäller att mäta människor som rör sig, då har vi ju känt av telefoner, men då är det givetvis ingen personinformation som följer med där, utan bara ett unikt ID som följer efter dem. Mm. Alltså då vet man inte vilken person, och sen försvinner den informationsmängden också för den delen, så vi vet bara att person A, B och C har rört sig mellan olika platser då. Men jag tänker, det där kan man också utveckla till att jobba med mobilmaster. Som Telia gör mycket, som jag sett här under pandemin också, ser hur folk rör sig på olika sätt. Man kan även använda sensorer inomhus då, wifi, för att se hur folk rör sig i till exempel köpcentra och vidare. Och det är ju väldigt bra information också för att hantera incidenter, om det skulle börja brinna någonstans, eller för att kunna planera för framtida incidenter, hur man bör konstruera staden både invändigt och utvändigt. Det är omvända. Alltså det finns ju möjlighet att montera sensorer då, fysiskt i staden, som man då så att säga dynamiskt uppdaterar den här digitala tvillingen. Kommer det att omvänt också gå att påverka den fysiska miljön via den digitala tvillingen? Och kan det finnas liksom säkerhetsrisker i en sånt scenario? Ja, påverka den fysiska miljön, det är ju på långsiktigt då med planeringen, att man kan göra så, tänker jag. Att direkt påverka, det är ingenting som vi tittar på. Nej, okej. Okay. Finns det konst ute i det offentliga rummet med den digitala tvillingen? Det är ju någonting som vi har pratat väldigt mycket om, Artscape liknande, att jag har faktiskt testat med några, om man fotograferar helt enkelt av en fasad där en målning på till exempel. Och så lägger man in den i den digitala tvillingen. Ungefär som vi gör de här ikonbyggnaderna, så har vi även ikonkonst i staden som vi också vill föreviga i tvillingen. Så att det kommer finnas. Möjligtvis kan man göra någon extra satsning på det då, om man nu skulle vilja det. Så att det har vi funderat lite kring, ja. Och sen är det klart, sen har vi ju kan vara från statyer och annat i staden som också är konst. Och sen har vi arkitektur, är ju väldigt intressant, att vissa byggnader är ju mer intressant än andra. Då vill vi kunna visa något på ett lite bättre sätt. Man faktiskt kan uppleva staden ur det perspektivet också. Absolut. Mm.
Jag tänker att jag hade en fråga som jag funderar på, det, men det är ju en massa olika digitala världar inom samhällsbyggande som finns idag. Det är ju BIM och visualisering av 3D-modeller och kartor och GIS. Och så här kan vi ju se att landskapet möter anläggningen, byggnaden, bron eller vad det nu är. Hur drivs de här frågorna nationellt? Finns det någon som samarbetsorgan som kikar på det? Du nämnde just det här med 3SIM är ju ett Ja, det ett finns ju ja, absolut. Smart Built Environment är ju ett paraply där det finns många olika projekt. Och där har vi bland annat just det här med samhällsbyggnadsprocessen och se hur den kan göras så effektiv och smart som möjligt. Och där finns ju väldigt många olika projekt och det går ju in i det här. Mm. FIM är ju då ett sånt nationellt projekt nu. Det är ju, vi pratar om det här med leveransspecifikationer för den fysiska miljön och byggnader och sånt där. Det finns ju många standarder som arbetas med. Jag har haft svensk geoprocess tidigare också. Tittat på. Mm. Just det. Så det är ett jätteviktigt fundament. Men sen ska man komma ihåg att det finns oerhört många standarder. Tusentals standarder. Mm. Om man ska titta på en gata. Ja, men det finns standard för hur man jobbar med el i lyktstolpar till exempel. Det finns standard för hur vi beskriver fysiska miljön. Det finns standarder inom alla verksamhetsområden. Och tanken är ju inte att vi ska hitta en gemensam standard för allting. Utan vi ska fortsätta jobba med de standarder, framförallt internationella och nationella så långt det går. Det viktiga är det här att vi använder begrepp som vi kan koppla ihop. Så vi kan koppla ihop standarden. Så att en byggnad är en byggnad, den får vi bara beskriva på ett sätt. Och det gör det möjligt att koppla ihop med andra saker. Med invändiga BIM-modeller och så vidare. Så att det här med begrepp är någonting som är väldigt fundamentalt. Och det pratar vi väldigt mycket om. Men det pågår väldigt mycket arbete. Men just digitala tvillingar, de kan skapas på väldigt många olika sätt. Så där finns det kanske ingen enhetlig standard för hur man vill visualisera. Det är lite spretigare, men informationen, det kanske är det som är det viktiga ändå. Ja, data under marken, det antar jag att det finns med, men det är en fråga som kom. Ja, vi kommer inte finnas med i någon sån här allmän digital tvilling. Däremot är de förvaltningar och bolag som jobbar med information under marken, de kan ju använda den digitala tvillingen. Men det här är ju ofta säkerhetsklassad information, delar av den i alla fall, ledningar och sånt där. Så att, men det finns möjlighet att ta med det, men i den generella tvillingen kommer vi i första skede inte ha med det. Men möjligheter finns. Sen finns det andra som jobbar med det, till exempel Norge och Oslo är väldigt duktiga på det här med undergrunden. Så att, de behöver vi kanske lära oss lite mer om hur de jobbar med just data under mark. Men vi har ju väldigt mycket data under mark såklart. Men då är det Kretslopp och vatten till exempel, eller Göteborg Energi som har de data på. Men det går att koppla ihop. Ja, jag tror att vi har berört de flesta av frågorna som har kommit in. Du kanske också finns kvar här på det här lunchhänget vi har innan lunch. Jag måste smita, det är därför jag har du måste smita. Ett tredje föredrag här idag, så dessvärre. Men jag finns tillgänglig på mail och LinkedIn där. Jag absolut. Ursäkta Per, får jag bara skjuta in en fråga som möjligen är missad. Den hänger samman delvis med offentlig konstfrågan och det resonemanget tidigare Erik. Men skulle det vara möjligt nu eller i framtiden att kunna visa exempelvis digitala utställningar eller webbutställningar som en del av den digitala tvillingen? Låt oss säga ett museum i Göteborgsområdet. Absolut, det är jättekul och det är det här som har kommit de här frågeställningarna just under pandemin. Hur kan man använda digitala tvilling för det här? Och Göteborg Company är väldigt nyfikna på hur man just kan uppleva staden. Och där kommer ju sånt in att man till exempel skulle kunna gå på utställningar. Och det har vi sett kanske, ja, det har kommit var många år sedan man började kunna gå in på olika museer och uppleva dem virtuellt. Men det här skulle givetvis kunna koppla ihop. Man faktiskt går omkring mellan olika museer i staden. Så det är ju en resa i sig då. Sen går in i ett museum och upplever hur det ser ut där. Så det är en jättespännande tanke. Absolut.